Merry Christmas! Merry Christmas! Köpa det där tycker jag, det är sånt som man kan det går alltid åt det där. Jag så tänkte i en annan kartong. Ett makaroner. Det är sånt som man har. Katinka, I like this. Det där. Yes. Det där märket gillar hon. Det finns inte i England, säger hon. Ja, den här. Jens och Jennifer. Ja, det får ni dela på. Merry Christmas! Ja, det kände jag. Morgon! Men det går ju alltid åt. Det blir alltid lite gott. Köpte man den, den är god. Jag vet inte, det var en ny sort jag köpte. Är den god? Har du testat den? Nej, det var inte. Den var ny. Vet hon vad det är? Nej. Hur går det på boulevarden när det är två som slutar här då? Kanske är brud. Och flower. Surfplatta. Ja, har du surfplatta? Va? Nej. Många.